Hej då! Helvete. Nu blev det bättre. Hej på er! Vet du vad vi ska göra nu? Nu ska vi göra världens mest populära gäddfärg på ett spinnerbait med Flashabo. Och vad heter den färgen? Det har någonting med eld och tiger att göra. Det är den klassiska Fire Tigern! Fire Tiger! Okej, vad behöver man då? Jo, man behöver en sån här. En 28 grams spinnerbait-kropp med en 7-nolla. Vi behöver krokstoppare. Vi behöver 4 mm pärlor, ihåliga metalliska sådana. Vi behöver inte den där färgen, det är fel färg. Utan vi behöver Fire Tiger Deep Cut Colorado-blad, storlek 8. Vi behöver ett koppar Deep Cut Colorado-blad. Vi behöver såklart lite Fire Tiger Flashabo. Och jag ville ha lite mer rött på min, så vi behöver lite röd Flashabo. Vad behöver vi mer? Jo, vi behöver såna här behöver vi. Spinnarbyglar, storlek 10. Vi behöver 95 punds lekene. Vi behöver en 7 mm fjädring. Massor med grejer. Vi behöver en röd 8 mm pärla. Vi behöver superlim. Vi behöver Zappa Gap. Vi behöver en trailerkrok, storlek 20. Bindgarn, eller bindtråd. Häng med nu, så nu kör vi. Ta ut spinnerbait-kroppen. Fäst kroppen på ett bindsted. Sätt på dig ett par glasögon om ni behöver. Jag behöver. Så. Bindtråd. Och när man gör spinnerbaits på det här viset så är det viktigaste av allt ett bra underarbete. Ju bättre underarbete ni har, desto bättre kommer ert Flashabo sitta kvar på spinnerbaitet efter alla de här fantastiska fina gäddorna ni har fångat. Sen behöver vi då Flashabo och vi har valt röd och Fire Tiger! Tiger alltså. Tigrar är fan coola. Jävligt coola djur alltså. Men varför de bara gillar liksom brinnande tigrar. Men i och för sig, de gillar också Red Tiger. Det är skönt om man liksom snöar in på sådär olika Vem var det som kom på namnet Fire Tiger? Red Flashabo? Fire Tiger. Tänk på det. Det kostar en del det här materialet. Men det håller fruktansvärt bra och ger en jättefin puls i vattnet. Man kan väl säga så här. Snåla inte på materialet. Har ni gott om material så får ni bra volym på betet och ni kommer i slutändan fånga mera fisk. Det är jag helt övertygad om det. Plus att det håller bättre. Så man kan väl säga att när ni gör de här spinnerbaitsen, 2 stycken paket Flashabo kommer räcka till mellan 3 till 4 spinnerbaits. Det går ju att dryga ut det lite mer beroende på hur man binder. Man kan få ut 4-5 också, men jag brukar ungefär 3 till 4. 4 kanske är mer rättvist, men 3 till 4 spinnerbaits ungefär. Så nu kör vi. Då börjar vi med rött, för jag vill ha rött i baken på den här. Ungefär sådär mycket då. Lite mindre än 1/4 av paketet. Och sen den här Fire Tigern då. Jäkligt följsamt och fint där Flashabo. Så. Och nu kommer vi blanda de här lite hejvilt. Abracadabra. I wanna reach out and grab you. Och så taperar vi ut det här lite grann så det blir lite ojämnt sådär. Då får man lite mer skön ojämn effekt. Vikt en dubbel. Och så tar ni och... Så, då var den blandad. Ser du hur fint det blev? Uff. Sen tar ni lite grann. Ta Flashabo så här. Bara lite. Så. Så binder ni in den längst fram. Och då gör ni så här. Ni viker den på mitten. Och så tar ni lite mer längre fram. Typ 1 centimeter mer längre fram. För det ska täcka fram ytan på den. Liksom. Försiktigt runt. Och så sprer ni ut det lite oregelbundet runt. Det här kommer lägga sig som en krage runt den här. Så kommer det liksom bli lite grönare längst fram och så mycket mer rött längst bak. Så, viker vi den mitten.
Och då är det viktigt att ni har ungefär samma avstånd mellan och så flyttar ni bak lite grann så att den är ungefär 1 centimeter längre fram. Viker vi på den så. Fäster vi in det. Inte för hårt, bara lite löst. Och sen placerar ni ut det så att den täcker runt hela krokskaftet här. Och så kragbinder ni den hela vägen upp. Kragbinder, det låter som en sån här flugbindningsgubbe. Men det är egentligen en kragbindning. Jag binder upp en krage här. Binder vi bak den lite sådär. Så då, ju tajtare ni binder upp mot huvudet, desto mer volym kommer ni få på den. Så. Sen tar vi lite Zappa Gap. Hur var det nu? Ett bra underarbete gör att spinnerbaiten kommer att hålla lite längre. Eller flashabon kommer att sitta kvar lite längre. Rättare sagt. Det är jävligt rogivande att göra det här. Det är skönt liksom. Så, där har vi den. Sen gör vi några whip finish knutar. Utan ett verktyg, bara med fingertopparna. Så, en till. Sen får det vara bra. Så. Där satt den. Så. Ska vi ta lite mer Zappa Gap. Perfect. Looks amazing. Ser ni liksom hur taperingen blir här? Väldigt nice. Hänger vi den här får det torka så ska vi göra trailerkroken. Här har vi trailerkroken. 7/0 igelklå. Bindtråd. Och en gång underarbetet, viktigt. Så behöver vi lite. Bara lite grann här. För det här är mest för att det ska bli en bra tapering på vårt spinnerbait. Så. Här har vi en liten fin bunt. Taperar vi den lite grann. Och som ni ser nu, det är lite mer rött än det där härliga Fire Tiger-grejset. Det är för att jag vill ha lite rödare i rumpan så att det blir en schysst huggpunkt på den. Sätter vi den på mitten. Ja, den är ungefär lika långa. Jag vill lite längre framåt. Så vi får en schysst tapering och de blir jämnlånga. Nu på det här. Inte för hårt för vi ska liksom förmedla ut kring hela krokskaftet. Där fram så att det liksom är lika mycket på alla håll ungefär. Så binder vi så nära huvudet som möjligt. Gör vi det, då kommer det bli mer tryck. Så kommer du få mer liksom taperingsform. Det kommer bli som en hängbuske liksom. Och då pulserar det bättre i vattnet. Binder vi på det här lite så här sporadiskt. Tar vi lite Zappa Gap. Så tar vi och binder på det. Ju tajtare och hållbarare ni gör det här, desto bättre kommer det att sitta kvar efter alla gäddtänder. Så gör vi några whip finish knutar utan ett verktyg, för det går inte i och med att det är så lång flashabo. Då kommer det bara fastna. Så. Ja, den är så. Och sen lite mer Zappa Gap. Där så, det var av den här rackaren. Se liksom det här volymen som byggs upp här. Det här gör ju att när den här simmar i det är en jättehärlig fisklik tapering liksom. Så, sätter vi den där för att torka. Nu ska vi ta och fästa på alla härliga pärlor och spinnarblad och allting. Och slutföra den här Fire Tiger spinnerbaitet. Vi behöver en pärla, en röd 8 mm, ett 95 punds lekene, en 7 mm fjädring, så 4 mm pärlor, metall. Oj. Ja, de bara. Det låter lite så här. Det låter som man är i ett tibetanskt tempel här. Rätt skönt ljud faktiskt. Så. Nu ska jag gå ner på alla 4 och leta efter den andra som jag tappade här någonstans. Bara där. Vi behöver en clevis eller en spinnarbygel. Vi behöver ett
Fire Tiger Coloradoblad Deep Cut. Vi behöver en koppar. 5 mm koppar Deep Cut Coloradosked. Fjädring, Lekene. Spinnablad, Coloradobladet. Fäst på dem. Så, var den klar där. Tar vi den här. På med ett blad. Eller en bid, 4 mm. På med spinnarbygeln. På med storlek 5 Coloradobladet Deep Cut. Koppar. Och kupningen framåt mot huvudlinan eller mot beteslåset som sitter här sen. Det är viktigt. Vänder ni på den, då kommer den inte snurra i vattnet. Sen fäster vi på en pärla. Pärla. Så nu har vi 4 stycken 4 mm pärlor i metall och sätter vi på en 8 mm pärla. Det här ger perfekt avstånd mellan bladen, vilket kommer ge superbra turbulens i vattnet. Sen ska vi böja den här på korrekt vis. Då bör man ungefär 2 mm kvar där uppe för att få en bra böj på den. Och då är det viktigt att man böjer mot krokspetsen eller mot spinnerbait-huvudet. Böjer man upp den där en bit ovanför. Så att den sitter sådär. Det ser lite weird ut, men jag ska visa er varför man gör det. Så, sen tar ni lekenet med spinnerbait-bladet. Stoppar in den så. Sen vänder ni på den här. Och så tar ni en plattång eller en fjädringstång. Kniper tag i den så här. Ni håller den där. Och så böjer ni in den där. Då låser sig den direkt mot spinnerbait-armen. Vilket gör att inte lekenet kan hoppa ur. Sen finns det en annan grej att tänka på med spinnerbaits. Det är ju så här. Armen här. Positioneringen utan den. Vissa vill ha armen så här långt böjt och så vidare och så vidare. Men man bör tänka på att när den simmar i vattnet så är böjen för stor emellan. Det blir ju så här att när den här snurrar så blir ju trycket mot den här. Vilket gör att lutningen på själva kroken och allt det där kommer bli lite så här. Då kommer den slepa i marken. Eller ja, i botten eller. Det är väldigt bra om man fiskar stubba så var det så. För då fastnar det väldigt lite. Men den krokar lite sämre. Det blir lite sämre krokningsförmåga. Så jag brukar alltid böja till den lite grann uppåt. Så. Eller neråt eller vad man säger. Då kommer böjen bli så här. Så då om ni ser. Nu ser man ju inte fallsallad som är den här flashable. Men. Då blir krokspetsen nästan precis dikt med bladet och den här armen. Vilket gör att ni kommer kroka mycket, mycket finare. Vad gör vi nu då? Jo, nu ska vi sätta på ett krokstoppare. För nu ska vi sätta på trailerkroken på den här. Krokstoppare i silikon. Sätter vi på en först. Den kommer agera lite som en låsning. Man låser trailerkroken lite bättre. Så tar vi trailerkroken. På den. Tar vi på den andra krokstopparen så att man har 2 krokstoppar då. En under och en ovanpå. Den här är så här mycket flashable. Den är så otroligt följsam. Så den följer efter typ överallt. Så det är viktigt att man ser vad man gör. För annars är det stor risk att man krokar sig själv. Så låser vi kroken där. Så sitter den fast. Kommer det kroka bättre. Istället för att den hänger och dinglar liksom. Här har ni den. Sagan om den brinnande tiger spinnerbaitet. Testa den här. Gäddorna älskar den. Fire Tiger!